Nu har jag kommit in till VIP-tältet och här inne så sitter Tommy och tar igen sig med en kopp kaffe och lite kallt att dricka. Du står där uppe i tornet annars. Ja, båda tornen. Det har varit mycket TV-tornet och kommentera matcher och nu resten av veckan så kommer du vara i speaker-tornet. Igår så havererade grejerna där uppe. Vad var det som hände egentligen? Ja, det var ju elen som gick och jag vet inte hur mycket jag får förtälja egentligen, men det var ju någon som inte riktigt hade elsäkrat skarvarna där på ledningarna. Mindre genomtänkt, men ja, så är det ju. Och har man inte gjort det och det börjar regna så som igår, då havererar ju hela systemet. Vad gjorde ni då? Det var ingen musik ut på centerkorten och det var inga skärmar som funkar. Nej, ingen speaker. Och det konstiga där var egentligen att det enda som fungerar var LED-skärmarna. Annars brukar det vara de som är mest känsliga för sand och regn och väta. Men de funkar, LED-skärmarna. De är här på täppan, de fick vara kvar. Ja, de har verkligen spelat upp sig i LED-skärmarna. Hur är det annars att vara där uppe i tornet? Det är många matcher. Håller rösten än? Ja, min röst brukar hålla ganska bra. Det var ett år, vet jag, där jag var riktigt hes sista dagen. Jag körde lite göteborgska på det, så fick jag en ganska bra röst faktiskt med den här hesa. Är det olika frekvensintervall? Ja, ja. Jag blev den här dryga göteborgaren som har skrikit för mycket. Så står skånskan kommer här nere sen, för du är göteborgaren och har ett nytt register. Ja, precis. Du behöver aldrig ta till Stockholm. Nej, jag tänkte faktiskt när jag skulle kommentera matcher ska köra det på riksvenska stockholmska, men jag hade nog känt mig för dum om jag hade gjort det. Jag tror du valde rätt. Ja. Men du, vad är standardkittet som man måste ha upp i tornet? Är det en massa halstabletter och grejer eller vad? Nej. Har du en raider där uppe som är, det här måste finnas i tornet när jag kommer dit? Jag önskar att jag hade haft den makten så jag hade kunnat skriva en raiderlist, men det känner jag inte riktigt att jag har. Jag kämpar ju för att vara ödmjuk och det är väl en av de sakerna som jag lyckas med att vara ödmjuk med, att jag inte skriver riderlist. Ja. Men det är vätska egentligen. Jag är inte så känslig för det här om jag inte får lunch och mat och sådär. Det tar jag när det går. Vad är det roligaste med att vara speaker? Det roligaste är ju att få underhålla en publik. Men samtidigt ändå ha känslan att inte bli större än arrangemanget. Vi pratade om det i sändningen igår när vi hade Klappe Mortensen som kör på landskamperna. Just det där, det får ju inte bli att folk bara sitter och lyssnar på speakern eller lyssnar på musiken, utan det ska ju, när det handlar om ett idrottsevenemang, sportevenemang, så är det ju spelarna som ska vara i fokus och själva tävlingen. Det är ju vissa som gillar det för mycket att stå i centrum. Jag ska inte sticka under stol, jag tycker om det, men ibland tänker jag ju på lite med rutinen då, att nu får jag hålla igen lite. Men det här uppe som ju läktaren är precis här till centerkorten, när det är 22:30 och den sista finalen och tjejer 08 och spelare och liknande, hur känns det då i kroppen? Får du också upp pulsen liksom, och den här stämningen där är 2-3 tusen på läktaren? Ja, min puls går aldrig upp, jag är så fruktansvärt vältränad. Jag säger alltid med glint i ögonen om ni inte ser det i bild. Men däremot så jag slås ju alltid av, speciellt som du nämner om det är 08, de här lite yngre, att de är mest tacksamma att vara speaker för, ska jag säga. För jag ser ju hur det lyser i dem när vi nämner deras namn och att vi, ja, bara att vi uppmärksammar dem. Och för dem tror jag det är större än att faktiskt vinna matchen och få medaljer. För de kommer ju komma ihåg det inspringet. För de leka stjärnor för en kväll om inte annat. Ja. Tusen tack för att du tog dig tid och trevligt att snacka med dig. Tack själv, Banker.